läget till så har du Gröna Sång just nu fightas på. De andra är på två visirbeklädda igen. Det är internationella regler som pålyser att alla miljoner och talenter och innehåll dessa jämna med visir. Hallå! Det är helt olikt i sångens regler där juniorer ska bära gangen. Så! Matta 2 kan jag passa på att presentera. Hosen efter grabbar, det är Hosen Falkan och Andy Feltman. Och det är internationella mig. Så! Därför att de behövde flytta en massa folk för att få ihop TV-finalen. Till deras två poäng för en godkänd spark på bästa.